All on fire, Mike. Hej allihopa, välkomna till Fire Mike på äventyr. Idag, eller idag, i förra veckan så var jag ute i Halmstad på Magnus Stenbocks väg. Där vid Västra kyrkogården i Halmstad och körde. Och där var en jävla massa snutar med piketbilar och allting. Lite fan vad de höll på med. Alltså det var någon grupp de hade där och så gick de runt och ja. Ja, det är lätt att ni får titta hur det ser ut. Så här kommer det. Jag vet inte vad de håller på med här framme. Men det är ju fan piqué-bilar på piqué-bilar. Ja. Vi gör något. Är det rekryterna eller? Jag vet inte vad de håller på med. Men... Nej. Det ser roligt ut, men vi kan ju inte hålla på. Jag vet inte vad de håller på med här. En helvetes massa slut i alla fall. Han skulle in där i alla fall. Kör förbi dem. Jag vet inte vad de håller på med. Håller på med något. De springer mitt i vägen i alla fall. Okej. Nej, det är en grupp med folk. Vet fan vad det är för. Nej, det är rekryter. Alltså, någonting. De, ja, ja. De hetsar dem lite. Inspark, ja, kan det vara det? Nej, fan vad då. Någon övning. Och så är det någon stackars här framme. Ja, ja. Japp. Så såg det ut alltså. Jag vet inte fan vad de höll på med, men som ni såg så var det ett helt gäng med folk som gick där i mitten och... Var det någon som utav er som var där och såg det här så kanske ni hemskt gärna skriva i kommentarerna vad fanken var de höll på med. För jag har inte en blekaste aning vad de sysslade med. Men det ser rätt roligt ut när de kom med ett helt gäng med snutar och var förde vidare. De verkar ha kul i alla fall. Men som sagt, skriv i kommentaren om ni har en aning vad som höll på att hända där eller vad de gjorde. Så ses vi i en annan video. Tjingling!